se om vi kan se vad som står på den. Jag måste ta fram den då. Ja, det måste du göra. Ja, det är lite löjligt faktiskt, kan jag tycka. Det är ett svenskt nedsättande ord om samer. Samer säger om sig själva Sápmi, samer. Samma med inuiter eller romer. Mm. Romer, just det. Uttattade det här från början. Ord har ju oftast en makt i sig. Så både svarta och vita var emot det där med barnbarn, att... Vad kallar de för chokladbarn? Chokladbarn? Ja. Mums? Regnbågsbarn. Ja, kan man checka upp dem? Ja, jag kan väl checka upp det. Det låter så farligt. Din fru, är hon färgad eller var hon för något? Nej, hon är från Skåne. Hon är skåning. Men mamman till mina barn är same. Ja, hon är same. Ja. Då smakar man alltså renkött. Ja, det kan jag säga. Nej, men min dotter har renmärke. Ja, härligt. Hon var lite renare. Hon jobbar. Ja, hon är i Kina just nu och jobbar, men... Hon har renmärk, så hon har 57 renar där. Du minns den här gamla fina där. Jag är lapp och jag har mina renar. Det är inte politiskt korrekt att säga då lapp. Alltså. Men alltså PK, kom igen. Du måste hålla med att PK är ganska töntigt. För det går ju till en överdrift ibland, jag tycker. Det är jättetöntigt, både neger och lapp, och det är skittöntigt. Och sen klippas man pippifilm, och då tycker jag att det har gått för långt. Då blir det pinsamt. Har de inget bättre att göra, då får de fan skärpa sig, så känner jag. Ja. Jag har blivit ombedd både av samer och svarta. Samer och negre. Ja. Ja. Men om jag säger att du får säga negre, du får min tillåtelse. Så erkänna att du personligen har ingenting emot ordet egentligen. Hade ingen klagat så hade du använt också. Ja, men så är det innan man lär sig, är man dummare, ja. Eller klokare. Faktiskt. Varför kan det inte få vara så fritt nu? Bort med allt PK. Har de här orden, har de här mysiga visorna. Danmark eller? Danmark? Nej, jag är inte Danmark. Daily Danske. Daily Danske. Ja, det är klart, jag älskar ju Sanne Salomon sen, men det hör ju inte hit. Hon är underbar. Och Hugo Trollet då. Och sen danska vinerbröd, de är goa. Okay. Köpenhamn. Ja. Ja, det är inga större problem. Det kan inte kosta. Man får väl välja som man själv tycker. Ja. Vad tycker du om Sanne Salomon sen då? Ja, det är gott. Ja, det är gött. Hon är gött. Ja, men man har, alltså musik bygger på vilka minnen man har. Ja. Eller hur? Absolut. Minnen kring den. Ja, men hon är absolut. Hon bodde ju här flera år också. Hon var gift med Mats Ronander, du vet. Ja, just det. Så hon är både svensk och dansk. Det är lite kul. Lite neger. Nej, hon är inte det. Ha, där kom den. Det är jättemånga som åker upp för att titta på norrsken och... Ja, sen kommer de tillbaka snabbt igen. Bo i ishytter och... Ja, just det. Jokkasjärvi, just det där. Jokkasjärvi, ja, just det där, ja. Men alltså, det här tycker jag är liksom... Alltså, det finns ju... Där finns det lite där humorrasism mot uppåt norr. Massa humorrasism mot Jokkasjärvi och lappar och hit och dit och liksom allt vad det är. Sånt finns ju gott om. Vad kallar du för att det fanns gott om? Humorrasism mot lappar och Jokkasjärvi och sånt, alltså. Det finns ju tusen samskämt och lappar och hit och dit och... Ja, det finns sådana roliga Stockholmsfördomar mot uppåt norr. Men du, det finns ju lika mycket skämt om Stockholm. Det tror jag säkert att det gör, men de hör ju inte vi. Ja. De hör ju inte vi, det är så väldigt roliga. Det är sådana skämt i Hagla om Kan du dra några Stockholmsskämt? Nej, men snälla du. Jo, kom igen. Jag är ju fiendeland, inte kan jag säga. Det vet ju inte de som ser det här avsnittet om. De vet ju inte varför vi sitter någonstans. Redan i Solna börjar kännas bättre. Jaså. Fiende lab. Det är lite så här som den här Sting-låten. I'm an Englishman in New York. I'm an alien. Ja, just det. Ja, det är lite det sådär. Gränslandet där liksom. Finns det några Uppsala skämt då? Om Uppsala katter eller Uppsala tjossan? Ja, det finns det. Gör det? Ja, det
det finns, man kan, Uppsala kan inte fatta några beslut, för vi är världsmästare på att obstruera varandra. Aha, säger du det? Vi håller på med akademiska petitesser för att bara obstruera, för att hindra. Så att fatta ett politiskt beslut i Uppsala tar dubbelt så lång tid som i Örebro. Aha. Har man undersökt. I Örebro snabba alltså? Jämfört med Uppsala är de då dubbelt så snabba. Men då undrar jag Stockholm, de är väl jäkligt snabba faktiskt, tycker jag. Här var alltså runt i byråkratin i evigheten, tycker jag, innan det hände något. Ja, men då ska du komma till Uppsala och höra på diskussioner om meningslösheten. Så händer ingenting. Vi hade ett museum i Uppsala, men det har lagts ner. Vilket museum då? Har du funnit ett pedagogiskt museum? Ja, det gick inte. Och då har vi... Nej, precis. Hur länge fanns det då? 5-6 år. Ja, så det fanns ett tag i fall. Ja. Åren går så fort sig 10 då. Då hade de haft kvar, tycker jag. Alltså, man hade kollat. Hade de original, man hade skrift på, eller vad hade de där? Nej, de hade inte. Nu har vi en lekpark. Ja, det är lite skillnad för sig. Ja, det är en lekpark på det svenska. Får man möta Pelle där då, eller? Har du sett Pelle någon gång? Eller har han varit hemma hos dig på fika? Inte än. Men du skulle hellre bjuda hem honom än Börje Ahlstedt. Jag skulle komma i agenda. Eller Gunnar från Arkadien. Ja. Inte han mörd från Skogstibble. Han luktar så illa. Ja. Jag åker förbi Skogstibble ibland. Du gör det? Ja. Och förbi kyrkan. Det ligger en bit upp där, va? Ja, mot Sala. Det är mot Sala det. Nej, fan heller, mot det. Tänkte du? Ja, säger jag det. Alltså Uppsala, men du trivs ju där i alla fall. Ja, självklart. Det är klart man gör. Ja. Är du ute och grillar om sommaren? Grillar? Det gör jag i Värmland. Jag har ett ställe i Värmland. Ah. Ja, men vi grillar på balkongen. Ja. Det får vi. Vi bor högst upp. Ja, då får man grilla på balkongen. Ja. Mm. Annars blir grannen förbannad. Vad fan? Hur är grannarna då? De gamla? Ja, den här föreningen bildades 60-talet. Oj, oj, oj. Från början. Aha, så det är alltså riktiga legender där då? Alltså. Riktiga? Ja. Så var med från början? Mm. Men är det mysiga grannar eller är de tråkiga? Nej, de är trevliga. De är glada? De är glada. Är det alltså det yngre paret då? Det finns några yngre, ja. Det finns några yngre också? Ja, som är under 70. Jaha, men du är inte 70 riktigt än. Nej. Satsar du på 65-årsfest eller 70-årsfest? Nej, det tror jag inte. Jag tror jag åker någonstans. Jag ska åka nästa. Är det så tråkigt? Va? Ja. Varför det? Jag kan inte säga att det är. Varför det? Är du blyg? Ja. Lite, va? Det finns ju stora festen där. Men är du inte lite blyg, va? Det tror jag säkert att du är. Ja, lite där. Ja. Det finns alltid latent hos en skådespelare på en byxel. Ja, ja. Jag jobbar som lärare ett halvår, det var väldigt roligt. Var det? Ja. Det är jättekul att se människor växa. Ja. Men det handlar inte bara om det, men när de då gör det så är det kul. Vilka sorts lärare vill du bli då? Ja, jag tror nog hade passat med högstadiet ändå. Jaha, där behövs det lite ordning. Va? Var du besvärlig i skolan? Nej, jag var inte speciellt besvärlig. Men jag hade besvärliga klasskamrater. Men jag sa vad jag tyckte. Och jag kunde säga ifrån mot allt och alla. Ja. Så att folk försökte hålla sig på god min med mig. Ja. De visste att om jag blev arg så fick de en spark i baken. Ja, du var tydlig. Jag var tydlig med vissa vad skåpet skulle stå. Ja. Rak och ärlig kommunikation. Det tyckte jag om redan då. Du uppfostrad så? Nej, egentligen inte. Alltså, de hemifrån är väl lite mer av den mesiga typen, måste jag säga. De är lite till detta, de är lite politiskt korrekta och slänger sig med fina ord. Och det går jag inte med på, så jag kör med rak och ärlig kommunikation. Därför var det så skönt, du vet själv, när man kom hem först av alla, när man gick i mellanhögstad och ingen var hemma i huset. Det kände du också. Ja, men exakt. Så kände ju alla sådär, i den åldern. Och vad skönt. Och sen när man hör den där jävla dörren öppnas. Hallå, jag är hemma. Så bara försvinner.
känner man då. Bort. Inte här. Kom inte hem. Sen blev du hungrig och då var det okej. Några middagar. Duger väl hit och dit. Men det är alltid den största friheten i livet är att flytta hemifrån faktiskt. Det är den bästa friheten tror jag. Den första och största. Men du bor kvar länge. Va? Du bor ju många kvar. Ja, oh ja, det där har ju ändrats med tiderna. Det här är också lite så här att det gick väl lite i trender och så gick det lite i hur det var i samhället tror jag. För att nu så är det så jäkla dyrt att flytta för dem som växer upp nu. Det är ju så svindyrt. Det är alltså morgonfrukost ute på balkongen på sommaren. Det är A och O. Länge där då? Ja, ganska länge om jag hinner. Om jag inte har något att göra. Så kommer någon här, så att liten kråka eller någon skata. Som sitter där och kraxar. Ibland så äter den upp en halv macka. Mysigt. Ja, men det är ganska trevliga fåglar. Alltså, fåglar är ganska sällskapsdjur ändå. Alltså, de är inte mysiga tycker jag. Har du mycket fåglar uppe hos er? Ja, kajerna kommer. De kajerna kommer? Ja, i flockar. Oj då. Vi talar nu tusentals djur som kommer. Har du sett några, finns det några andra djur uppe i Uppsala? Är det mycket harar, kaniner? De skuttar runt i parken? Huggormar? Ja, i Hågadalen är det fullt med huggormar. Åh, vad underbart! Då måste du ta mig dit. Jag älskar huggormar. Och då ska jag lära dig hur man klappar dem på huvudet utan att de bits. Man går inte framifrån, från sidan eller bakifrån. Och så klappar man så här fint, lite så. Då bits de inte. Nej, de bits inte då. De blir väldigt glada. Så det är så att huggormar, de bits bara om de liksom är framifrån så där, du vet. Liksom så här. Bakifrån så är de väldigt snälla, alltså de jag har mött i alla fall då. Det kan ju vara för att det är jag, vad vet jag, men då jag är mer så biss som inte i alla fall. Så då kan jag lära dig att klappa ett huggorm. Ja, de är jättegosiga. De är ju sorkar och röst. Jo, då är det där. Men perfekt. Då får du hyra mig upp dit några gånger så blir jag av med den. Så får du tacka med en god gös. Säg just. I Värmland förra sommaren. Oh. På väg, grusvägen när man cyklar. Lång och vacker. Lång du. Gud, jag såg det på golfbanan som var kraftigt lång. Alltså över meter. Vad är det snok då? Nej. Vi stod och tittade på dem. Vi hade ju klubborna så här lite. Ja. Vi gömde dem. Vi hade dem så. Ja. Men den skulle bara ta sig ner till vacken. Åh, söt. Jo, de är vackra, det måste du gå med på. De är vackra, det får du gå med på. Vackra är de, det är vackra skapelser. De är fina att se på, det måste du gå med på. Kom igen nu, brorsan. Men jag får olöst. Va? Ja, jag förstår, men de är vackra att se på, det måste du gå med på. Jakten på de försvunna skatten när de åker ner där. Ja, just det. Och men... drog jag upp ena i biografen. Du gjorde det? Ja. Jag Hur gör du då om man går och ser hajen med dig? Hoppar du bakom soffan då eller? Du blundar. Såg du den på bio när den kom där? Nej. Jag såg den sen, men jag klarar inte att se. Varför inte det? Är du så här skräckfilmsrädd alltså? Jag gillar inte skräckfilm, nej. Du är riktigt så här skakis. Skräckfilm, nej men sådana där scener när det händer någonting med barn. Man kan se barn bli illa, alltså man klarar det. Ja just det är faktiskt en underbarhet i hajarna. Han med röda barnbyxor, ja, sötnosen, han blir ju uppräkad, säger bara mums. Men tänk så här då, hajen blev jätteglad. Det är inte sakligtvis på empati. Ja precis, du måste tänka i det hajen, tänk vad gott det var för honom med ett litet tilltugg. Jag känner mina brister. Ja, det är bra att du gör det i alla fall. Det fyller 40 år i år i den här filmen. 40 år har funnits. Ja, och liksom det är fortfarande kul att se på den. Alltså det är fortfarande bra. Du vill inte se med en sån här stor blå haj med huggtänder. Nej, jag förstår det. Alltså det är... Det hade varit häftigt att se en sån på håll, men inte så nära kanske, för då hade den nog blivit ännu gladare tror jag, och tänkt, men titta vilken fin middag, och så väntar på mig där. Det var någon som huggade av, jaha. Som låg nere på botten i sitt grev. Någon hajare? Nej. Var det en rock eller en orm eller vad var det? Nej, fisk var det. En fisk? Ja.
Det var en stark fisk. Ja, en stark fisk. Vad kan det vara för något? Ja, det. Men handhuggare. Men på behag, behörigt